det tar ett tag att arbeta sig in på en marknad och att vår region nu vet att det finns charterresor från vår flygplats. Och sen så har vi utökat servicen i år genom att vi också har taxfree. Och det är något som charterresenärer väldigt mycket önskar. Så sent som förra året fick reseföretaget Apollos chartersatsning på Rhodos avslutas tidigare än planerat på grund av bristande intresse. Men här i Turkiets resors flyg till Antalya är det desto fler fulla säten. Turkiet och Kroatien är de populäraste resmålen och flygbolaget Scandjet menar att det finns underlag för resor även nästa år, även om något definitivt beslut inte ännu har fattats. Och de resenärer som 24H pratat med ser gärna en fortsättning. Helt kanon. Superbra. Vad är det som är så bra med det? Vi har nära till flygplatsen. Det är bra resor. Det är bra destinationer har det varit. Det här är andra gången vi åker. Absolut, jättebra. Väldigt behändigt, väldigt lätt att resa. Speciellt Kastrup är mycket rörigare. Sturup, du får ändå ta dig ner till Malmö för att komma dit. Du bor själv i Halmstad. Varför valde du just den här flygplatsen? Vi bokade sista minuten resa typ, så blev det att vi kollade lite här och där, så hittade vi detta och det var nära och bra.